Ja, hallå. Ja, kom. Tack så mycket. Härlig start. Ja, vi känner gästen här att göra någonting riktigt bra av det här. Som sagt, Karin Persson heter jag och jag jobbar på Tillväxtverket. Jag ska trycka fram här. Jag sitter på kontoret i Stockholm. Tillväxtverket finns ju på många platser i landet, bland annat i Malmö här i Skåne. Och jag ska försöka ge en bild av den här satsningen som regeringen nu gör och som vi är del av. Jag tänkte börja med den här rubriken. Det här är rubriken på Tillväxtverkets uppdrag. Uppdraget stödjer utvecklingen av socialt entreprenörskap och sociala företag. Så det handlar just om detta, att stödja utvecklingen av en sektor. Och man kan också förstå i den här rubriken bara att det också kanske faktiskt handlar om det här mer systemförändrande perspektivet som vi ska ha på den här frågan. Och regeringen har i sitt uppdrag avsatt 150 miljoner för att arbeta med det här området. Och det är fördelat på två uppdrag i dagsläget. Det är 60 miljoner till Tillväxtverket under 3 år. Det är 60 miljoner till Vinnova under 3 år. Och alla som är duktiga på matte här då ser att det saknas 30 miljoner till de här 150 som jag tar först. Och vi vet faktiskt inte vad som är tänkt med dem. Det kanske är så att man kommer hitta någonting på vägen eller att det finns en plan som inte vi känner till. Men så är det i alla fall. Och man kan säga då att för Tillväxtverkets del, så eftersom vi har det uppdraget som vi har att jobba med små och medelstora företag och underlätta för företagen i Sverige, så är det fokus på själva företagsdelen som vi har. Medan Vinnova då som innovationsmyndighet har det här egentligen lite större greppet och mer inriktat på sociala innovationsdelen. Men givetvis är det så att vi måste jobba tillsammans med det här uppdraget. Det här är liksom inget som man kan dela upp i små stuprör på det här sättet, utan vi får försöka hitta ett annat sätt framåt. Och precis, en viktig del av den här satsningen också är inte bara de här ekonomiska medlen, utan jag tycker också den här strategin som regeringen har tagit fram är jätteviktig, för att den ger oss en riktning i arbetet och alla andra också som jobbar inom det här området. Det blir tydligt vad man vill uppnå. En annan bra sak med den här strategin är att den faktiskt inte är speciellt lång. Man kan läsa den ganska snabbt och få en bra bild av vad man vill uppnå. Föredömligt bra. Och som jag nämnde, vi måste såklart jobba tillsammans med Vinnova eftersom de har det här kompletterade uppdraget. Men vi har också utpekat att vi ska jobba tillsammans med Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällesfrågor. Och de kan ju såklart området som handlar om civilsamhället, men också har mycket erfarenhet av att jobba ut mot kommuner och landsting i olika utbildningskampanjer och så vidare, informationssatsningar och så. Så det hoppas vi att vi ska kunna ta tillvara på den erfarenheten. Då kan man ju fråga sig, vad är det som man menar med social företagande? Det är alltid den där frågan som man kommer tillbaka till. Det är inte så lätt att ringa in det här området, men det blir ju intressant för oss förstås att se hur regeringen har valt att prata om det här. Och det är väl 3 viktiga punkter som står i strategin också som man kan lyfta fram. Och det är just att det här handlar om företag som där affärsverksamheten egentligen är ett medel för att uppnå ett samhällsnyttigt mål. Och att företagets resultat, det ser man i relation till hur man uppnår de här samhällsnyttiga målen då. Och sen också den här viktiga delen med att huvuddelen av det ekonomiska överskottet ska återinvesteras i verksamheten. Så det är 3 ganska viktiga punkter som finns med i den här strategin då.
Om man vill liksom utöka det ytterligare, det här är också, nu är verkligen textbaserat här, men jag tycker att det är intressant att se lite vad som står här faktiskt. Det handlar ju om att man ser hela spektra från startup-scenen till hela föreningen egentligen. Man pekar ut i vårt uppdrag att vi också ska jobba med idéburna företagare till exempel. Och som sagt, varför ska vi då jobba med den här sektorn överhuvudtaget? Ja, det är det som jag har varit inne på lite. Hanna pratade om det innan också. Det handlar just om att det här är ett sätt att arbeta mot ett hållbart samhälle egentligen. Och det finns ju en jättetydlig koppling till Agenda 2030-målen också i det här. Jag tänkte också att jag bara snabbt, i strategin så pekar man också ut 5 stycken områden som är identifierade för hur man ska jobba med att stärka om utveckling av socialt företagande. Jag tänker att jag ska snabbt gå igenom dem också. Det handlar om att vi ska fokusera på följande egentligen, behov och efterfrågan. Och där handlar det egentligen om marknaden på något sätt. Alltså att stärka, det är ett starkt fokus på just det offentliga här, att man ska få mer kunskap inom kommuner och landsting för hur man kan samarbeta och göra affärer med sociala företag. Att öka kunskapen inom det området. Vi har också stärkt företags- och rådgivningskompetensen. Det tror jag många som har varit involverade i den typen av arbete här också. Men det är också fokus då på just hur sociala entreprenörer ska få en starkare affärsmässighet i sina idéer och hur man kan få en affärsmodell som funkar. Vi har en del som handlar om finansiering, att det är aktuella frågor. Jag kommer komma in på det lite mer, för det är Tillväxtverkets område som vi ska jobba med lite mer. Vi har också tydliggör och mät effekterna. Det är också en diskussion som ni känner till. Hur ska vi bli bättre på att egentligen få kunskap om effekt och resultatmätning? Och den här delen är just på Vinnova, så de tar den lilla gruppen. Och sen så har vi då utveckla kunskap och mötesplatser. Så det som sägs i regeringsuppdraget att just vi på Tillväxtverket ska prioritera nu, det är dels det här med att stärka entreprenörers affärsutveckling, och det är också det som handlar om att öka kunskapen generellt om socialt entreprenörskap och hur man kan göra affärer eller samarbeta med sociala entreprenörer. Vi har också 2 delar egentligen som handlar om finansiering. Dels att kartlägga den befintliga finansieringen. Vad finns det för möjlighet idag? Finns det sånt som redan, alltså som finns men som kanske inte nyttjas i tillräcklig utsträckning? Tanken är väl också att vi ska kunna presentera det här för oss. Men också ta fram en långsiktig plan för finansiering framöver. Hur kan vi stärka det här systemet bättre så att finansieringen blir mer tillgänglig för sociala entreprenörer, inklusive idéburet företagande? Ja, egentligen så tänkte jag hålla mig ganska kort så här. Och jag skulle bara vilja säga att det som jag hoppas på väldigt mycket idag, det finns ju redan alltså, otroligt mycket kunskap och erfarenhet på det här området. Och vi vill inte liksom starta om den här maskineriet igen, utan vi vill ju ta vara på alla kunskap som har byggts upp. Så jag är jätteglad att vara här idag och jag hoppas att ni får hinna lyssna och prata med så många som möjligt. Nu märker jag det. Tack så mycket. Jag ska göra mina kontakter till folk som det här ska se. Varma klart. Är det någon som har någon fråga? Så
Ja, det är det. Det är det. Ja, jag kan. Kristina Barming från Eslöv och företaget. Vi har precis fyllt 7 år. Vi har kämpat mycket och som anställd i Eslövs kommun har också kämpat för att vi ska öppna öronen hos kommunen. Så där är jag lite på. Jag läste här på Duken. Det står att ni jobbar med att stärka innovationskraften hos relevanta offentliga aktörer. De ska inte agera så jäkla mycket för det har blivit misslyckat det mesta. De ska lyssna och samarbeta, eller hur? Ja, fast jag tänkte att det ingår väl lite grann i det, hoppas jag. Att när man lyssnar så blir man kanske lite mer innovativ också då. Kanske. Tack. Har vi... Tack så mycket. Någon röst till här? Ja, jag heter Bernd Andersson och håller på med vattenbolag från Angloba. Jag bara frågar hur Tillväxtverket kan hjälpa oss ideella föreningar som i det behöver ha sektorn. Har vi så kan vi lyckas att ta hand om fler nyanlända och alltihopa och få dem till att skapa någonting. Ja, precis. Alltså, så som uppdraget är formulerat idag så är det mycket viktigt att jobba med förutsättningarna för att exempelvis en kommun ska kunna samarbeta då med er. Och jag vet inte hur det ser ut för er del idag, men det är väl där som vi kommer in på något sätt. Hans, sista fråga här. Hej, jag heter Margareta Valentén och jobbar med kompanjen på lite olika ställen här i Sverige. Jag har en fråga om när ni har inte haft det här uppdraget sedan länge, bara några veckor. När kommer det att komma en någon form av handlingsplan, lite action? Hur ser er tidsplan ut för att ta fram rock'n'roll i det här? Intressant fråga. Man kan säga så här att vi ska komma med ett översiktligt liksom första idé om genomförande nu i slutet på mars egentligen. Så det finns alla möjligheter att gå på med någon slags lobbyverksamhet idag. Jag skojar bara, men däremot så är det jätteviktigt för oss att lyssna in nu och liksom se hur det handlar om att jobba fram huvudet nu såklart. Hur gör vi det här? Det är inte så himla enkelt, men vi ska göra det bästa. Ja, det är ett jättefint första steg, eller andra steg, om ni nu är precis som att komma hit här idag och lyssna in Skånes intelligensia här kring alla de här frågorna. Du återkommer igen i panelen, Ina Lundh. Till det så ger vi en stor applåd till Karina. Och fikat det här ute. Bra. Två i tid. Ja.